När du har skrivit på ditt avtal så blir du tilldelad en leveranskoordinator. Den här koordinatorn kommer kontakta dig och presentera sig själv. Hej, det är Nora från Bredband 2. Jag kommer vara din leveranskoordinator. Vi förklarar hela processen, vad som kommer hända. Vi kommer förklara att vi är den primära kontakten och att det är oss ni ska prata med när det kommer till beställningen där, så att säga. Sen är ju nästa steg beställningen. Vi skickar iväg en beställning till underleverantören och i beställningstillfället så begär vi gångverksbeskrivning, vilket innebär att vi efterfrågar info om vart de kommer placera ut deras utrustning, för det kommer vi behöva framöver. När vi har fått en gångverksbeskrivning från underleverantören skickar vi ut en tekniker som behöver räkna, vilket innebär att teknikern undersöker i fastigheten, i alla utrymmen och i lokalen. Dels för att undersöka om det finns fastighetsnät att använda eller om vi behöver dra in nytt. Detta behöver vi till driftsättningstillfället, men det kommer inte sen. Vi har ju en Cisco-utrustning som ska placeras i din lokal. Detta begär vi från våra interna tekniker, där vi förklarar för dem vad för typ av tjänst ni har beställt och vad det är för typ av switch vi behöver. När vi har fått den skickar vi ut den externt till våra tekniker som kommer driftsätta i din lokal sen. Redan vid beställningstillfället får vi efter några dagar preliminär leveransdatum från underleverantören. Då siktar vi på att leverera till samma dag eller arbetsdagen efter. Vårt nästa steg här är ju att säkerställa att den blir klar. Och då kontaktar vi underleverantören eller begär en klar rapport. Så att vi får in att det är klart och vi kan åka ut. En tekniker kommer att kontakta dig och boka tid när det är dags för driftsättning. Då åker teknikern ut med vår Cisco-utrustning in i er lokal. Eventuellt bygger fastighetsnätet om det behövdes i räkningen där tidigare. Annars är det bara en enkel driftsättning, vilket innebär att de kopplar in vår utrustning mot fibern och meddelar oss när det är klart.